Jag har aldrig haft särskilt bra sex. Inte ens i början. Jag tänkte då att det skulle bli bättre. Men det blir det inte. Vad tycker du jag ska göra? Det är inte så svårt att ha bra sex. Alltså det är bara att slappna av. Känna så här. Så säger folk som är bra på sex. Det är inte så svårt. Nej, men han är osäker. Ja, det är någonting där. De ska gå till sexolog. Han kanske ska gå till sexolog. Ja, lycka till och få han att gå till sexolog. Ja, det är jättesvårt att få mig att gå dit. Men han kanske ska åka till Köpenhamn. Och betala på det. Sluta! Vad fan är det du säger? Nej, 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 nej. I Brasilien så får man lära sig. Nej, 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 nej. Nu är du väldigt nära att bli utsparkad. Du kan väl inte säga till någon att de ska gå och köpa sex? Nej. Nu är du helt dum i huvudet. Nej, det får man absolut inte göra. Nej, men i Spanien. Men jag skiter i om jag är i Spanien eller i Tyskland. Ja, men jag sa inte Sverige. Jag sa Danmark. Det är fortfarande korkat och omoraliskt olagligt. Man absolut. Ja. Nej. Jag har bara sagt att så är det i resten av världen. För de här männen, de har dåligt självförtroende. De behöver hjälp. Han kanske, men vet du vad? Koka ditt blod också nu. Ja. Vi kan inte kolla på dig längre. Nej, jag kan faktiskt inte det. Men hur gör vi nu? Hur gör vi nu? Men vi kommer inte komma över det här. Är det så? Jag tror inte jag kommer komma över det här. Och det här är ännu ett bevis. Det var Brasilien i köpen. Ja, men det är ju olagligt. Ja, men jag sa ju inte Sverige. Jag sa Danmark. Vet du vad jag känner? Nu kommer jag känna grejer. Jag tror inte du kan vara med här mer. Är det så? Ja! Ja. Det blir alldeles för jobbigt. Och jag tycker inte det är okej. Att säga, att tipsa någon att åka till Danmark och köpa sex. Nej, okej. Tack för mig då. Vi spelar en låt så länge.